dela med men alltså, man vill ju gärna ta era. Grabbar och tjejer. Lägg man tampongen eller? Jag måste se, ska du? Alltså, när jag säger nu, då ska tampongerna in. Och sen får ni börja dricka. Men man ska känna efter om det är fan alltså. Man vet inte hur det funkar. Okej, nu får jag sätta in oss. Är du med, Conny? Kan vi säga? Men pappa, vi säger att vi sätter dem där. För sätter man upp dem. Sätt dem på varsin sida så. Nej, vi sätter dem som man vill. Ja, men att man sätter dem på sidan. Klara, färdiga, kör! Som en liten råtta. Bra Tove! Bra Tove! Burka lite! Jo, så långt. Vad fan har du? Ni har dränglopp. Jag ska göra det. Om dagen är det och vi... Och vi! Har vi någon påse? 28,7. Har vi någon tom? Jag undrar vad du och Marcus gör hemma. Har vi någon tom påse?